speldesigner, hur fan blir man det liksom? Jag jobbar som ljuddesigner i spelindustrin. Jag uppskattar väldigt mycket att jobba med spel för att människor generellt brinner så himla mycket för att göra spel. Alltså människorna som man jobbar med. Och de är ofta väldigt duktiga på det de gör, vilket ja, det leder till väldigt roligt samarbete. Det finns ju så ofantligt mycket spel nu överallt. Det blir ju bara mer och mer år för år. Alltså hur mycket jobbannonser som dyker upp. Det behövs mycket fler ljuddesigners nu än vad som gjordes förut. Spelbranschen har visat sig vara en väldigt stadig bransch att vara i när det är oroligt på arbetsmarknaden överlag. Som nu. Det blir verkligen bara lättare och lättare att arbeta och göra spel överlag för att de mjukvaruverktygen blir liksom lättare och lättare att använda. Men grunden handlar fortfarande om att så här, okej, jag ska göra ljud. Vad för ljud? Måste få in det spelet. Ja, okej, hur gör jag det? Så vad och hur? Och sen är man klar. Senare år så har jag väl känt att det känns väldigt skönt att ha det som ett stöd. Det är väldigt skönt att veta att det finns en tredje extern part som man kan vända sig till.